till höger har vi ju Birger Gerhardsson. Till vänster har du Sven-Oskar Berva. Och mot har du Wislöf. Så att jag tycker det är någon av dessa. Eller någon av... Eller här har vi ju Carl Tern. Nej, jag säger nej. Jaha, för att sätta dessa igång så ska jag oförberedd alltså. Utifrån en sak som vi talade om igår, fyra stycken här närvarande. Detta hur du som Guds ord eller som Bibeln. Evangeliet. De stora grundläggande verkligheterna. Ja, låt oss alltså säga Bibeln. Kristi ord, Guds ord, är alltigenom tokigt. Hur viktigt det är att hon vill hålla detta i minnet. Och är det inte så nu? Jag tycker det är fruktansvärt. Att om jag säger nu detta, att Guds ord är tokigt, så förfaller det egendomligt. Och då är det ju så att det är vad skriften själv betyger. Att överhuvudtaget ta emot den, det kan inte ske på annat sätt än att man verkligen varje gång tar emot dessa som något fullkomligt tokigt. Nu säger ju Paulus här till exempel i första Korinthierbrevets första kapitel just detta. Det är en dårskap. En fullkomlig dårskap. Det som är världen är en dårskap, det är utvald Gud, står det i första Korinthierbrevets första kapitel 27 vers. Och det som har svagt, det är utvald Gud. Det som inte var någonting värt, det som var föraktat, ja, så står det, det som inte är, ta med anta. Och detta som är det tokiga, det är Guds vishet. Det är ju klart, man kan ju inte vända om på det och säga att allt tokigt är Guds vishet. Men Guds vishet är således dårskap. Och det är ju så som något, så som en dårskap som det är verksamt. Och naturligtvis den som har tagit emot den gång upplever det i fortsättningen så som en dårskap som man aldrig kan upphöra att häpna över, men också så som en verklighet, därför att det är ju så egendomligt att verkligheten själv, det riktiga livet, är
fullkomligt obegriplig. Dårskap. Sanningen således. Med dårskap. Och så säger han ju sedan i andra kapitlet. Detta är märkliga. Vi talar nog en vishet. Det vill säga, det betyder ju inte att Paulus menar att han är vis, eller vi som talar om detta, att vi är visa. Nej. Vi talar inte någon vishet utav sig själva, utan kommer detta som är så koncentrerat uttryckt. Vad är det för konstigheter vi talar? Det är Guds vishet i hemlighet, i mysterium. Och vad är mysterium? Det är det djupa ord som betyder verkligheten själv, som betyder, som hänvisar på skapelsen, på hela världens, hela universums tillkomst och bestånd. Mysteriet är Guds hemlighet. Och det står alltid just i samband med det ordet, begynnelsen. Den fördolda visheten. Och så står det ju, som är väl också överallt, så är det ju sådana här fullkomliga tokigheter. Detta fördolda, detta som ingen, som är Guds hemlighet. Vad heter det nu om den? Jo, att Gud i förväg avskilde denna före tidernas, före alla tider, alla tidsåldrar, till vår härlighet. Kan man tänka sig någonting tokigare? Man verkligen besinner. Och ändå är det ju sant. Ifrån begynnelsen i förväg så var skaparens hemlighet, som förblir en hemlighet, den var avskild till det var härlighet. Och vad är nu härlighet för någonting? Doxa. Ja, det är alltid Guds egen härlighet. En annan härlighet finns inte. Alltså, här sägs nu på detta korta stället, och som allting är i Bibeln, är ju så enfaldigt, enkelt, osentimentalt. Man skulle kunna säga känslolöst, men så fullt utav den verkliga levande känslan. Alltså det är den gudomliga härligheten som alltså, det sägs här så här enfaldigt. Och sen säger han, det är här frågan om någonting som ingen utav det utav arkonterna, alltså det högsta intelligensen, känner till. Och så kommer detta
Hade de känt till det så skulle de ju inte ha korsfäst härlighetens Herre. Alltså, det är frågan så det som om den gudomliga härligheten. Och så omedelbart det kommer sedan detta. Vad öga inte har sett och öra inte hört. Och på människas hjärta inte har stigit upp. Det som Gud har berättat dem som älskar honom. Det är ju således samman bara i dessa satser. Uteslutande tokigheter. Sammanträngd form. Men ändå är det ju så att vi som lyssnar till det måste ju höra dessa ord som någonting utomordentligt stort. Det är odåraktigt, obegripligt, fullkomligt obegripligt, ofattbart. Men en verklighet som man obegripligt nog kan uppleva, får uppleva. Det står ju inte det här. Den här dårskapen talas ju inte om som någonting som är fjärran eller någon lära, utan helt plötsligt och alltid sättes det ihop med den människa som man talar till. Till vår härlighet. Guds härlighet är given åt oss. Och han har berett någonting i förväg från begynnelsen. Skaparen. Och det är berett för dem som älskar honom. Nå, finns det någon som älskar Gud? Kan det finnas någon människa som älskar Gud? Då måste man ju säga nej. Finns det överhuvudtaget någon människa som älskar verkligen? Ja, man kunde kalla möjligen moderskärlek och kärlek mellan man och kvinna möjligtvis. Vänskap. Men även där visar sig ju att det är där den verkliga kärleken finns. Så vet och förnimmer den som upplever den. Att det inte är en kärlek som kommer ifrån mig själv. Vi kan inte älska. Hur kan det då talas om att älska Gud? Jo, som det heter i Johannesbrevet på första Johannesbrevet. Och i Gamla Testamentets psalmer genomgår hela skriften. Det är det egendomliga, obegripliga att den fördärvade människan är omgiven utav en kärlek, nämligen Guds kärlek. Det han en gång blev skapad till. Och därför med den kan hon älska. Vi älskar därför att han först har älskat oss. Det betyder ju inte det att vi har
upplevt att han älskar oss, och då besvarar vi det med vår kärlek. Utan det är ju det att hans kärlek har blivit oss given, går in i oss. Så att som Paulus säger, nu lever inte mer jag, utan Kristus lever i mig. Själv är man således ingenting. Och kan det finnas något så orimligt, så dåraktigt som ett sådant tal? Och då är det dock det som ligger här i att om man inte tar emot det och lever i det så som en dårskap, då är det inte verkligt. Men verkligheten själv, Kristus, den är där och övergår allt förstånd, som du översatt med. Det vill säga är mera än vishet och insikt och kunskap, och är i sig själv en visdom. Guds egen visdom. Den fullkomliga. Det ligger naturligtvis, en slags ironi i detta när Paulus talar om att vi talar viset bland de fullkomliga. De fullkomliga, det är det som är utblottade på allting. Eget. Och som därför får del av Guds egen fullkomlighet. Och något tokigare kan man inte säga så.